Det ni precis fick höra var alltså en svensk polka. Men vi drar oss nu mer söderut och vi hittar den spanska kompositören Joaquín Rodrigo. Joaquín Rodrigo föddes år 1901 och 1939 skrev Rodrigo verket Concierto de Aranjuez som kom att bli ett av hans mest välkända verk. Concierto de Aranjuez är inspirerat av trädgårdarna vid det kungliga palatset i Aranjuez i Madrid i Spanien. Rodrigo beskrev själv konserten som att fånga doften av magnolior, fågelsången och fontänernas forsande i Aranjuez trädgårdar. Konserten består av tre satser: Allegro con spirito, Adagio och Allegro genitale. Idag ska ni få lyssna till det välkända mellansatsen Adagio. Konserten är egentligen skapad för gitarr och orkester, men framförs idag på flygelhorn av ingen mindre än Marcus Rydström. Ge honom en varm applåd.